ryggsäck till man sätter på mammar. Jag fröken Ellen sett i varit och givet var skön. Jag vittar håret såg var en skjuta fram i grön. När hon tålade in sina tår, då såg jag skjuten. Jag fröken Ellen sett i varit och givet var skön. Jag vittar håret såg var en skjuta fram i grön. Där står till en man, sig som en man. Hur kommer det sig att ni två börjar spela ihop från början? Du kan berätta historien. Han var fattig. Jag spelade i progressiv rockband som hette Wigwam. Ganska sent här, också här i Sverige och överallt och Norden. Jag kom från jag tycker det var från Danmark. Vi har spelat 2 veckor där överallt, också i Sverige. Och kom hem till Finland och tittade. Emma Numminen var där. Vi hade samma skivbolag, Lavregård. Så jag tittade honom och tänkte att kanske han inte vet att jag spelar också dragspel. Jag har så långa hår och hippie och sånt. Jag frågade, jag sa det, hej, vet du, jag spelar också dragspel och piano. Om du behöver mig någon dag, call me. Och han ringde mig efter en 2 månader. Så nu har gått 33 eller 34 år tillsammans. Så det går. Vad är det som gör att ni passar så bra ihop då? Ja, jag har aldrig haft något grej. Vi tänker då på olika sätt. Ja, visst. Men det är mycket harmoniskt. Men det är ganska stor skillnad på att spela progressiv rock och spela med. No, det är. Ja, visst, men jag tycker det är också progressivt den här, men på olika sätt. Tack så mycket, människor.